läge. Kallt av Lindblom, hans första mål för säsongen. Dåligt spel av AIK, men det fanns de som var glada ändå. AIK på besök i Västeråszonen, men fick ingen ordning på passningarna. Västerås vassare och kontrade på nytt. Fredrik Öberg. Och 2-0 efter 15:39. Västerås vann skotten i den första perioden med 17-8. Andra perioden och AIK hade uppenbarligen inte hittat någon lösning för att stoppa Västerås kontringar. Mattias Löv. Och 3-0 till Västerås. Löv fick senare matchstraff, liksom AIKs Björn Ahlström. Stundtals irriterat och stökigt. AIKs läge förbättrades tack vare finländarna. Hemmelainen. Nummer 4. Och Juha Jokiharju. Reducering 3-1. Jokiharjus första elitseriemål i sin första elitseriematch inför 6478 i Globen. Tredje perioden. Fredrik Öberg, nummer 8, bra ikväll. Snurrar runt med AIK-arna till Johan Thornberg. Och slutligen, elegant, Mikael Pettersson. 4-1 till Västerås efter 24 sekunder. Bara 30 sekunder senare. Ryskt samarbete, Farutino till Salomatin, 5-1. Västeråsvinst och AIK har en hel del att fundera över under spelledigheten som strejken innebär. För det kan ha varit den sista elitseriematchen på länge. Denna västeråsarnas första seger placerar laget på 8:e plats i tabellen, AIK på näst sista. Den här tabellen kan alltså bli permanent ganska länge. Ja. Sista elitseriematchen på ett bra tag. Massor av nya stjärnor i Västerås och klarast under första halvan av matchen lyste 23-årige Bodenförvärvet Fredrik Öberg. Föremål för en ekonomisk tvist just nu. Trots att skiljenämnden fastställt övergångssumman har Boden ännu inte fått några pengar. Styrelsesammanträde i ärendet imorgon. Nya Västerås under Pelle Mårts hämtade sig snabbt efter 0-6 i söndags mot Luleå. Här gör Claes Lindblom 1-0 efter redan 1:49. Västerås öppnade pikt mot ett trögt AIK. Öbergs femma med idel nya spelare var länge vassast på rinken. Här kommer Fredrik Öberg loss själv och gör 2-0 efter 15 och en halv minut. Det var mycket Västerås i första perioden. 17-8 i skott. AIK stundtals utbuat av 6400 åskådare. Och inte blev det bättre i inledningen av den andra perioden när Mattias Löv trycker dit 3-0 efter 4 minuter. Sen utmärkte sig Mattias Löv genom att med en slashing förse sig med ett matchstraff. Björn Ahlström kontrade när AIK var på vägen i matchen, så fick han också gå ut. Och AIK fick ett reduceringsmål, nya finländare Juha Jokiharju 3-1 i den andra perioden. Men slaget var liksom förlorat. Västerås var bättre i allt. Titta bara på det här. Johan Thornberg fram till Micke Pettersson 4-1, mycket elegant. Västeråsarna lät pucken göra jobbet. Ryssarna Salomatin och Farutinov stundtals lysande. Salomatin gör 5-1 och det blir också slutresultatet i den här matchen. AIK ser ut att få en ganska tuff höst.